frågan man nu ska ställa sig är, hur hög är en elefant? Ja, visst är det den elefanten jag ska ha. För det här blir ganska bra. Tycker jag. Men jag tror att jag kan sänka mig ett snäpp till. Om jag har 3 som bas. Just nu har jag 4 som bas. Scenery pack. Det är fel scenery pack. Nej, är den lägsta? Nej, det kan det ju inte vara. Det är ju 2, jag måste ju ha en 3. Jag har ingen 3. Häpta skets ju det. Däremot kan jag gå ner så där. Men jo, där! Där hade ju en 3. Okej, om jag börjar tänka på bygge nu så vill jag ha så här. Att... Jag tror ingången är bra. För jag vill inte ha den förberedd. Det ska kännas att det är ett hus. Hur högt vill jag ha det? Jag kan inte ha det för högt heller. Det är svåra med att bygga. Ner ett. Så. Jag ska ner ett över vägen också. Eller vill jag det? Nej, det blir fel. Ja, visst, jag har ju uppåt. Då är det konstigt att det inte går. Sådär. Nej, det vill jag inte. Jag tror det blir lite för lågt också. Okej, nu ska vi bara dubbelkolla att elefanten faktiskt kommer igenom dörrhålet. För det kan vara positivt. Den kommer igenom dörrhålet. Men jag tror inte att jag vill ha högre än 6 där. För det blir 3, 4. Det blir bara 4 upp. Det är 5 upp. Men härifrån går... Visst, jag måste börja någonstans. Så går vi upp. Jag har gjort snyggare elefanthus faktiskt, men... Det är mer för att bygget är kul. Jag vet inte om jag ska gå ner ett snäpp här ute faktiskt. Kommer besökarna igenom en 2? Det måste de göra. Vi sänker här. Oj, det var helt fel staket. Så gör vi sig så här. Oj, hoppsan isan. Fast det är lugnt. Nej, visst jag, ner. Ner ska vi. Det blir bättre. Ska jag bygga upp väggarna här nu? Jag behöver en 2, 3 där.
En, tre, fyra. Börja där. Nej, börja där. Snyggt. Där ja, och sen femma där. Kolla, prickfritt. Jag vill ändå hålla det lite stort här, för tanken är att det ska vara typ som en ligghall. Så då måste det finnas lite size så de kan röra på sig, elefanterna. Samtidigt som besökarna kan se dem. Grymt. Vi ska bara... öka på här snabbt. Så. Vi ska ha fyra. Tre. Men hade jag inte en trea? Så. Så där. Då ska jag ordna rätt staket. För nu blir det ett trähus. Dock så ska det fortfarande vara mörkt tegel i tanken. Jag vet inte hur bra det passar ihop, men jag får se att det är nybyggt. Man kan töja lite på sanningen. Eller vill jag ha rött tegel bara på den här, bara för att passa det? Gör det ju inte ändå. Det kommer se konstigt ut hur jag än gör, så... Och det är just bara för att jag tycker om det här tegeltaket. Jag har inga andra tegeltak. Ifall jag skulle ha mörkt trä över hela så skulle jag ha mörkt typ slash tegel slash trätak. Men jag tycker inte riktigt om det. Jag tycker inte det passar i min ljusa fina djurpark. Jag ska ha bara gräs där inne. Ska ordna. Så ett elefanthus. Mina elefanter ska ha finast möjliga behandling. Vi ska ha hö. Vatten tar vi här inne. Så tar vi vatten här ute. De tycker om att bada så de får lite fot här. Då ska vi sänka ner lite grann så de kan simma. Nästan simma. Vill jag ha en sån här? Nej. Men det var en jordnötsautomat och de tycker om att måla. Så det får de göra. Och så en sån där. Och elefantstockarna gillar de ju. Så. Och nu tar jag bara lite realistiska träd, det ska se lite snyggt ut. Men den här är ju, ja den är omgjord, vad bra. Flytta på stråbehållaren så faktiskt når den. Där borde gå. Thank you.
vill jag ha lite elefantgräs här inne också. Jag vill ha lite så här halmig känsla. Men jag vill inte kasta ut massa halm. För halmen passar inte som det ser ut. Här så ska vi ha en sten. Och kanske en till sten till och med. Det ser ut som en ganska trevlig elefantinhägnad, va? Där ska vi ha, där ska vi ha, där kan vi ha en. Ska vi langa ut två elefanter, en hona och en hane. Eller en tjur och en ko. Simma elefanten, simma för livet. Den står där. Ja visst, jag måste ha massa besökare runt Grunkimojer. Måste ha en sådan där. Den ställer vi där. Och så måste vi ha en sån där. Och jag måste ha bänkar. För att annars blir besökarna arga på mig. Om jag gör så. Och så... Jag gör ett snäpp. Så blir det stiligt. Ska jag bänka där? Kan vi ha... Ja, en ponnyridning! Jag måste jämna ut marken så jag kan inte ha det. Bänk, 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 bänk. Jag kan bygga en fågelbur också. Eller vill jag ha det? Nej, jag har inga bra fåglar att använda. Jag har använt upp min fågel. En fågel på djurpark typ. Jag vet inte om jag pallar ha en flamingo. Vilket foder tog Norm inte det? Och så ska vi ha en sån här inne. Här kan vi ha bänkar. Till och med att jag gör så här. Sätter in en sån där. Mm. Det ser fint ut. Jag springer förbi här. Och jag måste se en jätteliten fågelunge där borta. Så, här inne så kan man vid behov möjligtvis se en elefant om man har tur. Hoppas att den inte är för låg nu. Fast det är ett ganska trevligt hus ändå, eller hur? Jag vet inte om de hade behövt ha ett snäpp högre i tak där i ingången. Färdig för den här gången.